Fredrik Klitte släpper bollen i vad som är den sista kvarten. Eller om man vill vara Kim Bergstrands, notera att det är kvart plus tillägg också. Och nu är vi igång i det sista Stockholmsderbyt. Som vi i och för sig går också. Men nu avslutar vi det. Denna märklig station. Spännande också att Djurgården direkt får bollen. För då kan vi se lite vad som blir deras intention i den här matchen. Hymmet neddragen och frispark direkt för Djurgården. Smula bizarrt ändå med att det här avgörs utan publik. Med Magnus Eriksson på plan och så har man såklart en fin frisparksfoto med den här vänstern som han besitter. Och det är många Djurgårdsspelare också i straffområdet. Här kommer den bollen in. Stål nickar den! Bort av Hammarby försvaret. Och här är Nair Besar. Här kan ju finnas lite av Hammarbys chans med att få fart på Touré som var på väg där till exempel. Men stoppades av Viktor Berg, ytterligare en av de nya spelarna i Djurgården. Savovic, Hammar och Eriksson iväg. Strand och Gulliksen i duell. Spännande duell att följa. Tyvärr kommer den att bli kort. Hela vägen ner till Rinne. Eriksson till en annan Eriksson. Gulliksen förlänger. Ut för ett Hammarby inkast. Utsåld den här gången. Det är Djurgårds boll. En arm som är uppe där mot Radetinac och korrekt frispark. Och så Magnus Eriksson som sätter igång den kort då. Mycket Magnus Eriksson så här långt. Det är klart, spelar han så kommer han ju att vara Magnus Eriksson så att säga. Besar Sabovic drar fram den här. I väg av Vagic. Besara och Johansson skällas. Och så Skoglund. Berg kommer ut för att möta honom. Berg stoppar ganska så smart Skoglund. Kim Hellberg. På väg mot seger i Stockholmsderbyt. Och så sätter Stål kvart. Och det gör Hymmet också i mitten, ja, precis. Nej, man ser tydligt att Djurgården vill in bakom Hammarby så fort som möjligt. Så att ta den där tidiga bollen upp. Och Hymmets löpningar har man sett tydligt här i början. Var de vill komma och in bakom Hammarbys backlinje. Besara av alla människor tappar den här bollen. Hymmet har ingen riktigt att spela. Och blir Skoglund istället. Hymmet. Hade tidats från mittbacksposition. Stoppad av Touré som står ifrån. Där kommer den igen. Tokmakken Goyen för första gången i matchen. Inget lyckat ingripande. Kim Hellberg långt uppe ur sitt bås, men de här två sitter kvar. Det är ju lätt så att de kan få liksom känslan att tiden ökar farten ju mindre av den de har kvar. Det är snart bara 10 minuter kvar till 90. Och än så länge inga målchanser. Fortfarande inte gjort mål i derbyn 2024. Djurgården. Danielsson nickar hem.
Stål. Priske går på djupet. Kommer lite ur vinkel här, Priske. Men de tillskansar sig en hörna. Ja, man ser ju ganska tydligt vad Djurgården vill låta just den här löpningen. Hymen har tagit den ett par, tre gånger nu. Nu tog Priske den kort hörna här. Igång direkt här. Gulliksen lägger in. Det där var inte Kim Bergstam nöjd med, att de körde en kort hörna där. Nej. Märkligt beslut, kan jag också tycka. Den korta hörnan. Ja, man har Magnus Erikssons vänster på planen. En insvingande hörna där från höger. Så blev det inte. Toré. Vänstrand. Och Bessa. Besara igen. Gör de det bra. Hammarby håller i bollen. Det har ju varit några gånger de har slarvat här under de här minuterna som är spelade. Att det har varit några bolltapp, lite onödiga lägen och gett lite chansen till Djurgården att ställa om på Hammarby. Nu höll de i bollen på ett bra sätt och låter tiden gå. Spelare faller. Kim Hellberg, Hammarby tappar boll. Strand täcker bara ut. Och vid sådana här situationer så kommer det ta lite extra tid, så är det. Fiske. Täcke slår fel. Täcke till Tokmak som har ett bra skott. Vanerham ser till att det inte är riktigt så nära så det bränns. Ganska grovt misstag av Täcke. Hade knappt ett fel igår under matchen. Men det här var ett riktigt slarvigt av Täcke och ger chansen till Tokmak. Djurgården ska göra ett byte och skicka in Albin Ekdal istället för Besalt Sabovic. Då gör man det nu. Ja, då undrar man lite frågande varför inte i så fall Albin Ekdal startar. Om det inte är så att Besalt Sabovic har ont på något sätt. Men efter 9 minuter ungefär så skickar Djurgården in Albin Ekdal. Som varit skadetyngd en tid, men som har tränat med ordinarie spel och lag senaste tiden. Kliver in här. Snart bara 5:15. Här står alla längst fram för Djurgården. Stål är också en bra huvudspelare, bra timing och vinner ofta de där duellerna, så då kommer det säkert vara att skicka sig ner bollar upp mot honom. Tokmak skickar. Här kommer Hymmet. Och så vann han. Ekdal vinner. Tokmak på djupet.
Ja, lite märkligt att inte Prisk jagade hårdare på den här bollen. Han hade liksom perfekt svårt för Vagic och han att ta ett beslut på den här bollen. Och ja, fanns möjligt för Prisk att gå hårdare. Alltså inga bollkallar i den här matchen heller. Har man inte lyckats att kalla in några. Svårt att gå i skolan. Ja, de går i skolan de flesta. Förhoppningsvis. Men det är lite... några Hammarby-representanter som får hjälpas åt att samla upp bollen. Besara tar den här löpningen. Det är alltså en spelare som har gjort hattrick i Stockholms derby mellan Hammarby och Djurgården tidigare. Det är brassen Romolo som gjorde det 2017. Besara har chansen att göra det. Och då ska Hammarby byta också. Och in med backen Mats Fenger. Toré leker lite att han inte har sett den här skylten än. Skylten har varit uppe. Och nu går Toré springa av. Efter 11 minuter på planen ungefär. Simon första! Då går det säkert att han var nöjd på nummer 5 backlinjen då för att ta de här duellerna också när Djurgården har flyttat upp bland annat Stål där som många spelare att ta hand om i det där längre spelet. Hammarby rinner irriterad på Toré som inte kliver av i tid. Upp och säger till. Och här nu, fast situation för Djurgården att komma tillbaka på något sätt i den här matchen. En reducering, Eriksson in, men man får ingen höjd på den där. Och Strand tar bort. Sjunde bytet för Djurgården i den här matchen totalt. Ja, just det. Och andra bara för Hammarby. Chef Bosse Andersson är i alla fall en av dem som är på plats på den här matchen för att se den. Vann hans boll. Bra till Simon Strand, tvärs över planen. Täcke. Danielsson nickar bort och hörna för Hammarby. Ja, ruskigt bra slagen passning av han som ser att... att det finns väldigt mycket yta där ute till vänster och sen får Teker att vandra in i straffområdet och vinna en hörna för Hammarby och så också lite tid, lite Djurgården kommer ur rytm så att positivt för Hammarby tar tid att slå den här hörnan också. Ja, det gör det. Besara var ganska tidig dock. Jag såg dem direkt när bollen gick ut så sträckte han båda armarna i ett kors över huvudet som att det var någon speciell variant på gång, men han är själv inte speciellt delaktig när den här hörnan ska slås. Är Djurgården så intensiva, så jobbiga att möta här i den här sista kvarten som du hade tänkt dig, Johan? Ja, jag tycker att de... svårt är det säkert, men de är på ett annat sätt än igår. Sen så trodde jag hade förväntat mig ännu mer att de skulle storma fram på ett annat sätt och chans spela ännu mer då. Men de har ju fått till de här fasta situationerna, de lyfter in bollar, de har kommit in någon gång bakom backen. Men än så länge har Hammarby bra kontroll. Gulliksen står den här. Chansen känns som att... Kim Bergstrand och Lagerlöf gjorde igår. Det ska starta ändå på sätt och vis också. Vi är inne i 90:e minuten. Det är ju procentuellt sett mycket tilläggstid vi kommer få. Så är det. Vi har ju bara spelat i knappa kvarten när vi når 90 minuter. Den där bollen kan täcka suga ner här för Djurgårdens del. Och försöka kliva förbi Magnus Eriksson som får en frispark. Den bollen var i rullning när den slogs. Ska få Eriksson göra om det här. Det är Danielsson som rullar. Till ringe här. Sätter de sig lite i klistret här, Djurgården. Oh. Eriksson, framåt nu. Gulliksen är en mot tre Hammarby-spelare. Anfall, nu ser ni själva att vi ska spela 5 minuter till.
blåser kvittet för en frispark och gult kort på Haris Radetinac. Kommer med hög fart. Ja, väldigt, väldigt hög fart skulle jag säga. Och det är helt korrekt också kvitt att ta fram det gula kortet. Strand är den nya i Hammarby startelva. Alltså, bara 4 minuter kvar nu utav den här matchen. Vann han har lite åsikter. Det är ju Besara som är derbykung. Och han gjorde 1-0-målet igår, så gjorde han det från underkant 33 meter. Det är 7 mål den här säsongen som gjort från ett längre avstånd än så. Men om man tittar på Besaras tid i Hammarby så har han gjort 1 mål längre utifrån, så att säga. Det var den här frisparken han drog in mot Djurgården i fjol. Det var strax över 34 meter. Inget tal om att han är en distansskytt med enorm klass. Man kan notera också att det kommer bli lite mer än 95 här. Tanke på Strands skada. Men Sara nickar fram den där offside på Johansson Schellas. Rullade bollen igen, tycker Hammarby spelarna. Och här kommer Berg, korsar fram och så gult kort på Tecki. Ja, det är nog kanske sista möjligheten då med tanke på att det är 5 minuters tillägg att för Djurgården hitta målchans nu också, göra ett mål för att få ut någonting av den här matchen. Och nu får Eriksson chansen igen. Hela laget framför sig. Också hela motståndarlaget förvisso. Och den går till Danielsson här borta. Och här är Ståhl, bort Eriksson. Danielsson tillbaka. Ekdal tillbaka. Bort Schellas. Bara till Eriksson. Ligg kvar. Tecki hoppar. Såg ut att ta på handen den där bollen. Och här kommer signalen för det också. Ut till Berg. Berg lastar in. Här kommer många djurgårdare. Och Ekdal kommer på den. Ekdal som inte har spelat i Allsvenskan sen 28 juli när han både hoppade in och blev utbytt mot Elfsborg. Plockades av på grund av skada då. Sänger rejäl och plockar bort. Jublas på Hammarbyhåll där. Besara i 94 minuten. Lassar iväg den där långt. Berg får fram den där, men den rinner ut över linjen. Sara får den här bollen bara egentligen till Eriksson ju. Offside. Offside dessutom, ja. Här går inte Djurgårdens väg. Här då gör Hammarby vad som blir sitt sista byte i den här matchen. Och skickar in Adrian Lado. Som i och med detta gör allsvensk debut faktiskt. Spelat en del i Elitettan i år. Men
aldrig tidigare i Allsvenskan. Född 2006. Så kommer han in på planen. Debut i Stockholms derby utan publik. Vi har passerat 95. Tillbaka kaka från, från Simon Strand på Harris Radetinets. Hamnar hos Dennis Hymmet. Där igen. 96 minuter passerade. Vi skulle spela 95. Och här är Besara med bollen. Och här kommer ett kort. På toppbacken Goyen. Det är irriterat från Fofanas sida. På toppbacken Goyen. Ja, det där var onödigt gjort. Bravo, bravo, bravo. Fyra derbyn för Djurgården, fyra förluster, inga mål framåt. Det är där vi verkar hamna när vi summerar Djurgårdens säsong. För här är det nämligen över och då skriker Kim Hellberg ut sin lycka över tre poäng och seger i derbyt. Och den här kvarten, Johan, var inte mycket att rapportera om. Nej, det var inte mycket att rapportera om heller. Djurgården försökt sätta några bollar in bakom Hammarbys backlinje, lyckades med ett par tillfällen. Sen satte de några längre bollar upp mot forward för att stånga och kämpa där, men kom aldrig till någon riktig målchans. Jag hade något inlägg som skarvade, så det var aldrig riktigt nära. Och Hammarby hade bra kontroll även på den här kvarten plus tillägg då. Ungefär så som de hade igår också. Det var väl den perioden där efter byterna som Djurgården gjorde. De hade några målchanser framförallt genom Tokmanken Gojen. Annars var Hammarby det bättre laget och var välförtjänt. Varför tänker du att det blir så? Varför ska det inte kunna gå att liksom lägga fram allting och skaka fram någon målchans? På den här sista kvarten tänker du? Jo, det är klart att det går. Och det kanske går att göra det ytterligare lite bättre än vad Djurgården gjorde. Jag tror de skulle gå ännu mer, ännu hårdare, lite mer tokspringa och sådär. Liksom öppna upp ännu mer. Men riktigt så blev det inte här. Och då räckte man inte hela vägen heller. Mm. Vad tänker du att Hammarby gör bra? Sätt över 90 minuter. Ja, precis. Sammanfattat två matcher nästan. Nej, men det de är bra på, som jag tycker de är väldigt bra på nu, är deras höga pressspel. De äter upp lag på ett väldigt bra sätt där de kliver upp och gör det svårt för motståndarlaget att hitta en riktigt bra speluppbyggnad. Sen är de så mycket bättre defensivt än de var tidigare också. De har en trygghet där bak där de släpper till mycket. Plus att de har ett passningsspel och en rörlighet i sin offensiv som många lag inte har. Där de byter platser, där de har många skickliga fotbollsspelare som kan skapa på egen kraft. Så att, är det ett bra fotbollslag som vinner mycket matcher just nu. Kim Bergstad nu i studion hos Tommy Orima. Ja, precis. Efter den här mycket speciella...